Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Idag har jag en liten sur assistent. Han absolut vägrade att hoppa ner från min stol, så jag tänkte att han fick vara med. Han hatar de här starka lamporna som ni ser, så att han kommer snart vilja hoppa ner. Idag ska vi öppna Origins adventskalender, och Origins adventskalender är 12 luckor stor. Det här kommer vara jättelätt att göra med dig i knät, Holly. Jo, och den är jättesöt, den är som ett litet tåg. Och jag har inte öppnat Origins adventskalender tidigare. Jag tycker att det är kul med 12 luckor, så jag tänker att då blir det oftast kanske lite bättre. Jag har spelat in typ 7 adventskalender, 8 adventskalender idag i inspelande stund. Så har jag liksom lite trött på att jag sitter här. Jag ska snart, det här är sista nu, älskling. Sen ska du få sova i mammas knä. Ja. Harlisen är min vovve, som jag inte nu vet hur jag ska stoppa ner på marken utan att bryta 7 ben. Men han får klara sig ytterligare 12 minuter medan vi öppnar Origins adventskalender. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta, det där är min hund Harley. Och jag har en skönhetsrelaterad YouTube-kanal här på YouTube. Men så här års öppnar jag otroliga mängder adventskalendrar. Så låt oss fortsätta med Origins. Jag har köpt den här på Kicks hemsida, jag kommer givetvis att länka den här nedanför. Om ni är sugna på handla, oavsett vilken kalender det är, glöm inte bort mina adventskalender. Åh gud, jag kan aldrig säga den här meningen rätt. Glöm inte bort mina reklamlänkar. Det är alltså en länk som ni använder när ni ändå handlar, och jag får lite pengar för det, så att jag kan fortsätta köpa tusentals, hundratals, miljarder, miljoner adventskalender. Lucka nummer 1 i Origins adventskalender är, ska vi se här, Into the Glow Brightening Serum. I have not used this one, I think. 15 ml och det är till för att ge lyster i huden. Jag vill veta om det är vitamin C i den eller... Ibland så, min hud tycker inte så jättemycket om vitamin C, alltid. En del märken går bra, men inte alltid. Men 15 ml är ändå ganska schysst för ett serum. Det jag främst har testat ifrån Origins är deras ansiktsmasker. Inte direkt, ärligt talat, deras hudvård. Som jag antar att det här är mest i. I nästa så har vi någonting. Säg inte att de har utfyllnad i en 12. I en 12. Åh herregud. Ah, det är nog tänkt till maskerna. Men kanske inte läge i en. Så jävla arg. Så jävla, det ser ut som en choklad. Kanske inte läge i en 12 luckors adventskalender om jag ska vara ärlig. Men det är en liten liten, det är i alla fall Origins märkt. Men det är en liten liten maskborste. Och de här är superhärliga att använda, men det kanske inte är läge i en 12 dagars adventskalender om jag ska vara ärlig. Lucka nummer 3. Där har vi första ansiktsmasken. Det är deras Active Charcoal Mask och det är deras Clear Improvement, den svarta alltså. Som kommer ut svart, det är inte en sån man drar av utan man tar av den med typ en liten blöt handduk eller så. Trevlig mask som gör det den ska, den djuprengör, den tar bort liksom smutsiga porer eller sådär, rengör dem, men den är ganska hård, så var försiktig så att ni inte överkör huden liksom. Den är en ganska schysst storlek, 30 ml. Kalendern är inte jättebillig, men den är inte heller jättedyr, så när det är ett märkes egna kalendrar så här så är det inte oftast jättestora storlekar, och den här är ändå en ganska stor, alltså den här kommer räcka pretty far. I lucka nummer 4 så har vi en till mask, och det här, den här har flera av mina hudvårdskompisar på Instagram pratat om. Det här är Cheeks & Balances Frothy Face Mask, och det här är en ganska fet löddrig som sen bara löddrar av huden, så det är en rengöring som går på ganska, vad ska man säga, inte fet men tjock liksom, och som sen löddrar otroligt mycket och bra. Jag har inte testat den själv, så jag har ingenting att säga till om. Jag känner som att det är de här tre olika, eller de här två olika storlekarna vi kommer få. Även det här är då 30 ml. Den kan man ha också ganska länge. Lucka nummer 5. Så är det Plant Scription Powerful Lifting Cream i 15 ml. Jag antar att det är någon typ av vad heter det? Någon typ av anti-aging kräm som lyfter lite, gör lite, ni vet. Möjligtvis, jag har inte testat den. Plant Scription Powerful Lifting Cream har vi där i. Fan, det går undan nu, hörni. Jag har inget tålamod kvar efter så här många adventskalendrar idag. I lucka nummer 6 så har vi, oh! Den här serien säger alla är så himla trevlig. Det här är en Soothing Face Mask från deras Mega Mushroom Relief och Resilience.
Och det här är med, det här tror jag är framtaget upp som en collab med en doktor. Jag vet inte om det står här någonstans, så ska vi se. Jo, Dr. Andrew Vail, trademark under license. Så de har tagit fram den här med någon, det har någonting med den här svampen att göra. Svin, intressant när jag har läst om det, men jag har inte testat någonting. Och det här är då soothing face masken i den. Den här ska jag definitivt behålla för mig själv. Och se vad jag tycker. Var det där nummer 6 eller? Det var det nog. Jag gillar ändå att de ligger i ordning, det gör mig glad. I nummer 7 så är det från deras Ginseng-serie, där ögonkrämen, jag hade hoppats att den skulle vara med, för min är nästan slut. Och den är fucking gold, alltså den är så bra. Mer uppljusande ögonkräm får man fan leta efter. Det är liksom inte smink, den är ingen färg i sig, men den bara ljusar upp allting. Det här är i alla fall deras Oil Free Energy Boosting Gel Moisturizer. Och det här är alltså en lättare typ av uppfriskande moisturizer. Lite för lätt för mig. Fredrik däremot, min fästman, älskar denna. Så han har gjort slut på en min när jag hade min hemma. I vi har fått mer från den här mushroom. Nej, det var micellärvatten. Jag trodde det var toner. I lucka nummer 8 så har vi fått mer från den här mushroom skin relief, mega mushroom skin relief serien. Men det här är en micellär cleanser som man alltså tar då för att ta bort smink och tvätta huden med. Och fy vad det luktar illa. Men jag gillar inte micellärvatten så jättemycket om jag ska välja. Och det här är ett ganska litet exempel för micellär. Det här är inte många användningar på ett helt ansikte eller. Och som sagt, jag pratade om det förut när jag pratade om det i Kiehls kalender. Jag pratade om det i andra kalender där man pratar om egna märkens kalender. Man kan inte jämföra dem riktigt med typ såhär, du vet, Lyko, Skincities och sånt. För att där har du ju ett helt företag med massa företag där många olika människor går in med pengar. Här är det ändå Origins som ska ta tillbaka sin vinst, om man säger. Så de kan inte lägga i för stora, för då blir priset för högt. Och de här typer av kalendrarna är ju till för människor som är sugna på att testa. I det här fallet, jag är jätteintresserad av Origins, jag vet bara inte vart jag ska börja. Så jag har inte testat så mycket, men det är ett märke som pratas väldigt mycket om och som många har frågor om. Så att för mig blir det här jätteintressant, för att jag är intresserad av märket. Den andra skaran av människor som den här verkligen kommer gynna är ju människor som älskar Origins redan. Eller älskar märket som vi öppnar liksom. Det var 8. I lucka nummer 9 så är det hand lotion i ginger. Fredrik kommer att sno denna, för han älskar allting med ingefära. Det finns ingenting. Den luktade massa som ingefära. Han kommer älska den, luktade faktiskt jättegott. Superfräscht, Fredrik älskar allting med ingefära. Det finns ingenting i det här hemmet som luktar ingefära som inte han snor. Så den kommer han att älska. Kul med en handkräm också, det är underskattat. Det är en rolig utfyllnadsprodukt tycker jag, för att vi är allihopa torra om händerna så här års. Och med det fortsatta tvättandet, för vi är fortfarande i en pandemi, så är det otroligt viktigt att vi fortsätter återfukta det. 10. Jag trodde vi skulle få fler masker. Jag är lite besviken på det tror jag, för jag gillar verkligen maskerna. Det här är alltså Modern Friction Nature's Gentle Dermabrasion. Det här är alltså en skrubb med korn i. Ja. Som inte luktar så mycket. Det är alltså en mikro, alltså en superfin konig exfoliering till ansiktet för att få bort röda hudceller bland annat. Nice. Vi har 2 luckor kvar. I lucka nummer 11. Nej. Man får inte. Det här är inte okej tycker jag. I lucka nummer 11 i den här kalendern så har vi en scrunchie i ett typ linnematerial. Och man får typ inte göra så här. När vi har köpt en kalender för ganska dyr peng. Jag har lämnat reklamlänken där nere så ni kan klicka på den. För att kolla exakt priset så att inte jag säger fel. Då får man inte lägga ut utfyllnad på det här sättet. Jag tyckte att det räckte med maskpenseln. Vilket jag hade tyckt var okej om vi hade fått fler masker. Säg att vi hade fått 6 masker liksom. Att det hade varit en riktig maskkalender. Men det här blir, jag blir irriterad. Det här gör mig lite arg om jag ska vara ärlig. Så I don't like that. Men i lucka nummer 12, som är den sista luckan då i den här kalendern, är någonting som är inslaget. Och det är också någonting som är lite tyngre. Så jag hoppas att det är en full size eller större. Så har vi fått, nej gud vad tråkigt. Det här är en mega mushroom, i och för sig, jag blev bara så avtänd av den där nu, eller den där. Men det här är då från mega mushroom-serien och det är deras soothing treatment lotion. Och det är då en typ av produkt som du klappar in i huden innan din dagkräm. Och den här ska jag absolut ha kvar. Den luktar också sådär, alltså den luktar väl inte så farligt nu när jag doftar på den. Förut så tyckte jag den luktar jätteilla, men ja, den här kommer jag definitivt ha kvar. Och den första grejen, vad var det då? Där. Soothing face masken. Men om jag ska vara ärlig så tror jag att jag hade blivit ganska besviken om jag hade köpt den här kalendern för det priset som jag betalade för den.
Det är inte dåligt, jag tycker att det är en trevlig mix av grejer. Och storlekarna i sig irriterar mig inte så mycket. Men det irriterar mig lite att det är 12 luckor och 2 stycken saker i utfyllnad som inte jag kommer att ha någon nytta över överhuvudtaget. Och scrunchen i sig är väl nice. Det är inte så att jag aldrig kommer kunna använda en scrunchie igen, men nej, jag vet inte, det irriterar mig lite grann. Säg vad ni tycker i kommentarsfältet. Med det sagt så tycker jag Origins är ett jätteroligt märke som jag gärna testar mer saker ifrån. Deras masker är jättehärliga. Jag saknar fortfarande sen de gjorde om Drink Up, alltså den gröna. När den, innan de gjorde om den så var det min mest använda hudvårdsprodukt genom tiderna. Den nya är, jag har faktiskt köpt den nya nu och testat den nya. Jag tycker faktiskt om den, men inte lika mycket som den gamla. Men de har mycket i sitt sortiment, speciellt den här mushroom-serien som jag är jätteintresserad av. Och maskerna är jättehärliga. Men tycker jag att den här är värd prislappen? I don't know. What do you think? Let me know down below. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att konfirmera. Jag tänkte säga, gör inte det om ni inte vill. You do you boo. Glöm inte bort att ha en jättetrevlig helg. Och prenumerera jättegärna.